Bäst av tre. Nu håller jag i. Klara. Färdiga. Kör. Kom igen då! Kom igen! Kom igen! Okej, om den är nere då. Yes! Yes! Men det är bäst av tre. Tar du nästa också, då är det klart. Mm. Klara. Färdiga. Kör. Kom igen! Nu är det bäst. Nu är det sista. Andas. Nu blir jag nervös. Nu med någon kudde. Bra, Sike. Bra jobbat. Är du klara? Använd hela kroppen. Inga långa pauser på fortet. Och snabbt tryck. Klara? Tre, två, ett. Att han vann armbrytningen också och efteråt erkände att han var ett SM i armbrytning, det kändes sådär. Jag var nära, men det räckte inte till och jag måste få revansch.